Jockeboy. Jockeboy! Tjena, jag är med kropp. Men gud, vad har han på sig liksom? Vad rosa grejer har han med och massa hårspännen i år. Tja, bloggen. Jockeboy. Här inne från badrummet. Fett nice idag. Fan, den här burken kommer fan aldrig röka. Det finns inga begränsningar i vad jag säger eller gör liksom. I'm so fucking cool. Det är till det sant kommer bli helt galet för att bli för jävla mycket sprit. Jag kräks aldrig det. Jag brukar kunna hålla igång alltså, 15-16 timmar på alkohol helt utan problem. Liksom, jag kan inte garantera att man kommer att vara trogen som liksom, det kan ju ingen göra. Liksom. Allt kan hända, shit happens liksom. Oh yeah! Jag är jävligt unik och jag är Jocke Boy. Oj, oj, oj.